Jag kandiderar till regionfullmäktige för regionen driver många frågor som är viktiga för våra medlemmar. Bland annat hälso- och sjukvård, kollektivtrafik och regional utveckling. Den viktigaste frågan för mig i regionvalet är klimatomställning och kompetensutveckling för våra medlemmar. Och här är regionen en viktig spelare för att driva just de frågorna. Vi behöver hjälpen av regionen för att klara av det. Metallare behövs i politiken för att vi behöver politiker som vet hur det är att vara ute på golvet. Som vet vilka frågor som är viktigast för våra medlemmar. Så kom ihåg, rösta på någon som vet.